Jag ska spela in. Vi ser om någonting som jag kan se på mammas revor. Det är upp och ner. Va? Det är upp och ner. Ja, jag har gjort det upp och ner. Det sitter upp och ner som jag rent bilder om mig. Om det blir av, men att jag skulle visa dem hur det fungerar i skit. På bild, på foto och bild. Alltså så greenscreena detta? Ja, han ska lägga in detta som en greenscreen? Som bakgrund, ja. Ska sprida ut det sen. Jag får inte röra det för mig, för det finns det. Ja. Kamera. Ja, videokamera. Och stillbildskamera för det. Men egentligen till för videokamera. Filmar den håret? Ja. Så liten? Ja, för då får du inte 1080p. Det är inte sammantaget.
grejen jag ska göra. Så jag ska börja ett vanlig kväll. Vad är det för möten du ska få ut? Den här skrivuppgiften. Ja. Ja. Så är vi i olika grupper. Vi är inte indelade i olika grupper i början. Så ska vi typ ge ett feedback och sådana grejer på vårt text. Ja, ja. Och då ska jag möta med dig. Ja, mitt nagelband har spruckit här från igår när jag spelade. Okej. Okay. Hoppas bara att det är lugnt när jag spelar. Så jag har inte lite som jag killar. Nähä, och du spelar eller? Yeah. Ja, jag märkte det hem. Ja. Och sån lös, sån bit som hängde bara jag var. Ja, så du låste den då? Ja. Men det är faktiskt inte så ut, men jag tror det kan ju kännas lite när jag spelar. Tipset. Jag vill inte plaska. Hur har vi det för slags plats? Det blir plus och plats kanske.
lagt ja, det kan det. Ja, det är klart affär och så. Ja, det är likt affär. Okej. Har du så bra idag? Ja, nu ska jag ta min väska och så. Okej. Sen kör vi iväg. Hej då!
tack, det är bara bra. Jag är på väg in till kontoret. Nej, jag är på väg in till kontoret alltså. Jag har inte mycket mer än att jag nog har hittat sättet att gå vidare på. Ska vi se här om du skulle ha någonting att titta på möjligtvis. Men det är inte mycket mer än det du hade sist, alltså det du såg sist. Men om du vet sättet, om ni får lägga mötet här så kan ni ju gå titta på det så att säga.